Jag behöver din hjälp. Nej, det går inte längre. Jag kan inte fortsätta. Jag är ute på tunn is. Inget att diskutera. Du kan inte hoppa av nu. Men, Dragan. Säg inte mitt namn. Din gäng kan vara buggad. Jag har familj att tänka på nu. Ja, men tänk om lilla Lisa skulle växa upp utan sin pappa. Okej. En sista gång. Men sen är jag ute. Lovar du det? Polen.